Jimmy Åkesson vet, och jag vet, att Sverigedemokraterna är rasister. Mm. Nu har ju de nolltolerans mot rasism i sitt parti. Hur vet du att det inte är så? Ja, skiter björnar i skogen, frågetecken höll på att säga. Hej Jonas, gick förbi den här i Björneborg. Stefan. Tack Stefan. Där ska du ta vänster, så hamnar du rätt. Hur gör man slut utan att såra någon man älskar? Det kan vara svårt, ibland omöjligt. Men förklara varför med respekt i lugn och ro. Gör det inte via sms. Alltså när jag hör Jimmy Åkesson här prata om klimatfrågan, då kommer jag tänka på ett sånt här flaskskepp, ni vet. Hur kom du in hit egentligen? Alltså du erkänner ju inte ens att det här är ett problem.